Hej och välkomna till programmet Hej historia. Idag är vi hemma hos Karin Nilsson som är expert på språkhistoria, så vi ska prata om idag. Vad tycker du inom språkhistoria som är så spännande? Jo, jag tycker att det är spännande eftersom man får läsa om historia och hur de gamla människorna på till exempel medeltiden pratade sitt eget språk och hur språken utvecklades år efter år. Och vad tycker du om språkhistoria då? Jag vet egentligen ingenting om språkhistoria, men eftersom att du är här idag kan du lära mig. Jo, det finns ungefär 2800 språk i hela världen. Det brukar sammanföras till olika språkgrupper, språkfamiljen eller språkträd. Svenskan tillhör de germanska språken. På språkträdet kan du se vilka språk som är närmast släkt med svenskan. Den östgermanska grenen är avhuggen. Dit tillhör numera ett dött språk, gotiskan. Det äldsta språket är från vikingatiden. Den består av inskrifter på runstenar. Man skriver säkert på annat som trä och ben också, men det mesta av materialet har ruttat bort för länge sedan. Ofta berättar den kortfattande texten på runstenarna efter krigare som dött i strid och att en släkting reste stenen. Längre inskrifter förekommer endast i undantagsfall, till exempel röksten. I Östergötland har en lång, delvis svårtrollad text. Orden som föregångar på runstenar är i två slag. Och vilka är de viktigaste epokerna i den svenska språkhistorien? En av de viktigaste epokerna är runsvenskan, eftersom att det var det första språket och är en förebild till de andra språken. Och nu kommer vi till frågan som alla väntat på. Varför är det viktigt med just språk? Visste du att ett språk är ett fantastiskt redskap och ett otroligt sätt att kommunicera, uttrycka känslor och förhoppningar, berätta om drömmar och händelser på? Djuren har också ett språk. Delfiner kan på kilometers avstånd berätta vad de är och var det finns mat. Människans språk är dock det mest avancerade forskarna hittills stött på, och enligt vissa teorier är det vårt överlägsna språksinne som skiljer oss från djuren.